ska vi ta och arbeta lite med lite bilder. Jag tänkte att vi skulle titta lite på bildredigering. Och jag tar upp en bild här som jag har. Det här är en bild målad i tusch som är då inskannad på datorn. Den här bilden vill jag färglägga i datorn nu och arbeta lite med för att få fram lite andra effekter på den och så vidare. Det är ett ganska bra sätt att börja. Jag har målat den helt i tusch, bara svart. Och tittar vi lite närmare på bilden här så ser vi att den är lite dassig i färgen. Den ser inte alls så rolig ut faktiskt. Jag behöver fixa till den här så att den ska bli lite lättare att arbeta med. För det är så här att om jag ska arbeta med den här bilden så behöver den svarta färgen vara ungefär lika svart överallt för att den ska vara lätt att markera, för att datorn ska känna igen den här svarta färgen. Det innebär att jag behöver ha lite hårdare kontrast på den här. Det finns massor med sätt att göra detta på. Man kan rensa upp bilden på många olika sätt. Men jag ska visa ett väldigt enkelt sätt som går ganska fort. Då går man upp hit upp till rullgardinslisten och så tittar man på justeringar. Här finns det någonting som heter nivåer. På engelska heter det levels. Jag tar upp den här. Här får jag upp lite av den kontrastkurvan som finns. Här har jag svart, här har jag vit och här har jag mellantoner som är. Drar jag på den här vita här så kommer det vita ta överhand. Och drar jag på den svarta så kommer det svarta ta lite överhand. Det jag vill nu då, det är att få det svarta mycket svartare här. Så du tar den svarta och drar till den höga toppkurvan på det svarta här. Här ligger en bra kontrast. Och som ni ser på bilden nu så blir den mycket, mycket, mycket svartare. Trycker upp OK på den här. Så. Och titta på bilden. Och nu har vi fått mycket bättre svärta i bilden. Mycket bättre svärta. Om jag går tillbaka och tittar på hur den såg ut från början. Ta ångra. Så var den ganska grå i färgen. Om jag tar upp och tittar på den här som jag har fixat till här. Så ser ni att det är ganska stor skillnad på originalbilden och på den här bilden. Nu har jag då fixat till bilden så pass mycket så att jag känner att jag kan börja arbeta med den. Ta den här och ta bort den bilden. Jag vill färglägga den här. Och med hjälp av lagren som vi har där borta så ska jag då göra en liten färgläggning av den. Ni kan få se hur det kan se ut när den är när man har börjat färglägga den lite grann. Så här kan det se ut. Jag har ett lager som heter lager 2 här. Där jag har färglagt den här ljusfläcken i mitten. Där har ni den. Och på lager 3 har jag lagt mycket mer färg på lagret. Både på bokstäver och annat här. Jag ska ta bort dem här. Jag lägger till ett nytt lager på bakgrunden. Så. Och så vill jag nu zooma in här för jag vill bara arbeta här uppe i fönstret. Antingen så använder jag min scroll på musen och scrollar mig in och ut. Så här. Eller så tar jag förstoringsglaset här. Sätter förstoringsglaset på det stället jag vill förstora. Och så trycker jag mig häråt. Vill jag zooma ut så håller jag inne shift-tangenten. Då blir det ett minustecken. Och då zoomar jag ut mig istället. Plus, shift, minus. Men jag använder mig av scrollen på musen här och zoomar in. Nu vill jag ju flytta uppåt. Då behöver jag inte använda den här scrollknappen här utan jag kan använda mig av mellanslagstangenten. Då får jag en hand och då kan jag dra mig upp. Jag kan flytta omkring så här på bilden. Det är väldigt smidigt. Jag ska bredda ut fönstret här så vi ser ordentligt. Så. Ställer in den lite sådär. Jag får nog bredda lite till här. Så. Nu vill jag färglägga maraton här i en käck liten färg. Vi kan ta rosa kanske. Kan vara bra. Jag lade som sagt till ett lager här som heter lager 7 på min bakgrund. Och det är det här lagret som jag ska arbeta i. Jag tittar så jag står i rätt lager. Det är det lagret jag ska arbeta i. Och det är det här lagret jag ska färglägga i då. Men det här lagret är tomt. Det finns ingenting i detta lagret. Så om jag nu ska markera här, då måste jag ju markera på min bild. Alltså på bakgrunden. Jag tar mitt trollspö och markerar M-et. Och får då en markering runt
innerkanten på M:et här. Det innebär att det är bara den här delen som jag kommer att måla på. Jag kan ta mitt målarverktyg. Men nu måste jag ju då gå över på lager 7. För att inte måla i bakgrunden, utan lager 7 ska jag måla i. Och målar i den här. Så. Det är ett sätt att göra det på. Ett annat sätt är, jag markerar min, så, ställer mig i bakgrunden, markerar mitt M. Jag flyttar över till lager 7 där igen som jag var i, som jag skulle måla i. Jag tar mitt fyllnadsverktyg och fyller hela bokstaven. Jag kan avmarkera här också som ni ser. Där är den alltså ifylld. Jag visar hur man gör för att markera flera områden på en gång. För annars måste jag ta en bokstav i taget och det tar ganska lång tid. Jag vill ha samma färg på alla de här bokstäverna. Och då kan jag markera allihopa samtidigt. Då gör jag så här. Tar mitt trollspö. Så markerar jag. Och sen så håller jag inne den här shift-tangenten jag pratade om förut. Och då får jag ett plustecken. Då kan jag klicka i A-t, R-t, A-t. Nu har jag alla de här markerade. Jag markerade i bakgrunden för det var där min bild var. Och då gjorde jag så här att jag använde shift-tangenten för att markera flera ställen samtidigt. Går över i lager 7 och använder mitt fyllnadsverktyg. Och då fyller den alla bokstäverna samtidigt. När jag ändå håller på här så tänker jag att jag tar rock samtidigt. Jag tar bakgrunden igen. Markeringsverktyget. Markerar R, håller inne skift och så tar de. Och nu såg ni här att nu blev både O och C samtidigt. Och det är bara för att de sitter ju ihop här. Det finns ingen avgränsning mellan de här. Så att när man använder trollspöet så måste det vara ett avgränsat område. Och det kan man tänka på när man gör sina bilder för just en sån här uppgift. Att alla områden man ska fylla är slutna. För då slipper man mycket problem med datorn sen. Håller inne skift igen. Markerar K där också. Nu vill jag flytta ner lite. Håller inne mellanslagstangenten och så flyttar jag ner hit. För jag vill också markera all skuggning som är här. Går in på lager 7 igen. Jag vill ha en blå färg. Men jag vill ha en lite ljusare blå färg. Ta den där så bra ut. Ta mitt fyllnadsverktyg. Titta så jag är i rätt lager. Lager 7. Jajamän. Och fyller. Jag ska visa hur man kan göra för att skapa lite mer effekt med hjälp av markeringsverktyget. Så här såg bilden ut från början. Och jag vill nu skugga lite av de här bokstäverna som är här. Då kan jag göra samma sak som när jag målade här. Jag tar och markerar här. Eller här. Eller båda två. Och nu är det ju så att nu ska jag ju måla på det blåa. Och då vill jag alltså vara i lager 7. För om jag markerar i bakgrunden, då målar jag på bakgrunden och då kommer det inte synas under här. Utan jag måste vara i rätt lager. Jag ska alltså måla en liten skugga här på. Och jag avmarkerar här igen. Jag tar den ena bara. Jag tar O-t här. I lager 7. Och så tar jag en mörkare blå färg. Och nu vill jag inte fylla hela den här. Jag vill bara fylla lite på, eller bara måla lite på kanten här. Då är det väldigt bra att använda markeringsverktyget. Och jag tar pensel. Och nu kan jag då välja pensel efter vad jag vill ha för effekt på det. Jag vill ha en liten luddigare kant på min pensel. Jag tar den här pensel 70. Nej, den är kanske lite stor. Jag tar pensel 50. Och om jag målar här ute nu så kommer ingenting hända. Eftersom jag bara har markerat det här området. Så nu när jag bara vill ha en liten färgton här på kanten. Så kan jag hålla mig lite utanför markeringen. Och bara måla i lite grann så här. Då ser ni att jag får en liten skuggning på den. Om jag nu avmarkerar. Så ser man att man har fått en liten skuggning på det blåa här. Jag kan fortsätta och göra så här på nästa.
Och så kan jag alltså skugga upp mina grejer för att få lite mera effekt på det.